Så till hästarna, det har blivit dags för en riktig hoppstjärna att äntra Hall of Fame. Och här för att ta emot H&M Butterfly Flips ära välkomnar vi Kristina Larsson, Malin Bajard Jonsson! Butterfly Flip, eller Flippan som hon också kallas, tävlade 10 år på raken i Skandinavien tillsammans med sin ryttare Malin Bajard Jonsson. Även om det kanske inte var kärlek vid precis första ögonkastet mellan Flippan och Malin, så kom deras partnerskap att bli helt fantastiskt, byggt på samhörighet och på kärlek. Ekipaget tävlade tillsammans internationellt under mer än ett decennium. Och de visade på en härlig uthållighet och kämpaglöd. Tillsammans med Malin så har det stjärnstået hoppats hem både OS, VM och EM-medaljer. Kristina Larsson är uppfödare till Butterfly Flip och ägde henne under hela hennes tävlingskarriär och också under många år i avelsboxen. Och fortfarande. Flippan har fått flera fina föl och hennes första avkomma, Flips Little Sparrow, eller Sparven som ni alla känner till, rids ju här i Skandinavium av Stefanie Holmén. Flippan har alltid tagit platsen som stallets stjärna, oavsett vilket stall hon stått i. Och idag är det ju dags för Flippan att ta den här stjärnan i Gothenburg Horse Shows Hall of Fame. Malin, du och Flippan var ju verkligen ekipaget man skulle slå under flera år. Vad tror du, jag hoppar här mellan er, vad tror du det var som gjorde er så speciella? Det var vår, vi var nog en perfekt match som man så ofta pratar om. Det är det man söker i en häst. När man är som ryttare så letar man alltid efter förstås den bästa hästen. Men den bästa hästen blir aldrig bäst utan att ni två är bäst tillsammans. Och Flippan och jag var verkligen bäst ihop. Berätta hur hon var att rida. Hon var inte helt lätt, hon var jättekänslig, hon hade egen vilja och hon hade med, ja, massa konstigheter för sig, men hon hade viljan på rätt håll, hon ville aldrig göra fel. Och hon var en tävlingsindivid som slår det mesta, det ser ju alla resultat och den långa tid hon faktiskt hade på tävlingsbanan. Kristina, du har ju följt Flippan från att hon var föl till genom alla tävlingar med Malin och hela vägen till nu. Hur känns det att ha gjort den resan och se vad de gjorde tillsammans? Det är ju egentligen svårt att sätta ord på det här, för det är något så fantastiskt som jag aldrig hade kunnat ens drömma om att uppleva. Hur lever hon idag? Ja, hon lever pensionärsliv i Belgien och har det jättebra. Tusen tack Malin och Kristina, och en varm applåd för H&M's Butterfly Flip.